Hej. Kamera. Och här är gamla kamera. Alltså titta inte där fram, titta där, där, där. Oh, gå netto. Tu sesto. Jag försöker vara mer modig. Försöka kämpa. Jag orkar inte. Tu sesto, januari. Så började jag YouTube. Seriöst. Nu får ni se gamla videos från 2015. Nu tja! Och jag hatar mig! Då är inte. Varför har jag sjukdom och... Äcklig! Ja. Nej, mässar jag. Där sätter man på. Varför ska jag ha ont i jobb? Blä! Nu ska vi spela piano. Varför gör jag den här? Ba-ba-ba-ba. Oh my god! Kommentarer och stött och hjälper och... Ja, det betyder mycket för mig.